Hej och välkomna till Sundhult. Lite rapport vad vi har pysslat med på sistone. Som ni ser så blev det lite ensilage. Förra året så tog vi bara en skörd. Och i år har vi ju då tagit två skördar. Men räknar vi ihop det så fick vi faktiskt mer förra året på en skörd än vad vi fick i år på två skördar. Om vi då ser till alla olika bitar som vi tar ensilage på till solskensfarmarna. Och då har vi ändå utökat lite i år och slagit på andra ställen som vi inte har slagit på tidigare. Men naturen blev väldigt hämmad av torkan på försommaren. Och sen att det var så kallt under hela juli och regnigt. Så det gjorde att det blev tufft för naturen helt enkelt. Så förmodligen så får vi väl köpa in en del foder också. Men först så använder vi vårt eget såklart. Har vi en sån där bit som vi slår ibland och betar ibland. Eller vi betar den varje år. Men ibland tar vi även en skörd hö. Den är inte särskilt stor. Jag vet inte om den kan vara på 0,3-0,4 hektar kanske. Så här blev det väl en, var det 3-4 balar som vi fick här. Eftersom den här lyckan, övre lyckan kallas den. Eftersom den ger rätt bra. Så har vi valt att flytta ut balarna här på säggplöjningen. Och säggplöjningen är ju den biten som ni har fått följa i en del andra filmer. Där vi håller på att bekämpa veketågen. Så det tänker vi ju fortsätta med i år. Och se om vi kan få det ytterligare lite bättre. Så Christian tog vår lilla balkärra. Och gav sig ut och flyttade dels balarna härifrån och även från en av bitarna närmare gården. Och flyttade ut dem här i veckan. Vi ser ändå att det har burit ganska så bra från traktorn. Här har vi ett blött stråk som valt blev efter att de satte den elstolpen där. Då körde de tvärs över här. På hösten när det var som allra blötast så körde man över här med grävmaskin. Och även om de då försöker rätta till på ytan så blir det långvarig förändring av marken när man kör med så tunga maskiner. Jag kan se här att det håller ju på att komma tillbaka återväxt nu från när djuren gick här. Vi vill ju här nu hoppas på en varm höst.
så att gräset hinner återhämta sig innan vi släpper in djuren här. Och vi kommer ju inte släppa djuren här då förrän så sent så att det är dags att vi kanske kombinerar både bete och ensilage. Det ger sig, det är svårt att planera sånt här i förväg. Det är ju det som kallas för adaptivt bete. Att man inte kan planera i förväg utan att vi anpassar oss efter vad som händer. Här har vi det stråket där vi hade balarna förra året. Där det nu är bara lite enstaka veketåg. Och sen har Christian ställt dem i kanten här nu. I stråket av veketåg som är kvar. Så kan vi se nästa år. Dels blir det intressant att se nu om vi då får väck veketågen här också. Men även vad som händer med denna biten. Räcker det med att man sätter balar ett år för att få bort veketågen? Eller behöver vi sätta flera år? Och sen har vi ju mer att ta oss an ett annat år som ni ser. Vi har även i Kärnebygd där vi kommer ha en stor flock. Där har vi också flyttat balarna från en del av bitarna som vi hellre vill beta nu. Där har vi flyttat bort balarna. Och så har vi ställt dem på den sandåkra som vi då tänker att vi ska beta i vinter. Sandåkra är ju som ni hör, det är väldigt sandig åker. Vilket gör att när det blir torka så blir det ingen skörd alls. Vi fick 2 balar i första skörden, 20 balar i andra skörden. Förra året fick vi 25 och då den var lite mitt emellan kan man säga i tid. Men där hoppas vi på att genom att fortsätta att vinterbeta. Vi har ju vinterbetat några år och fått upp det då från ett snitt på kanske 5-7 balar. Fått upp det till dryga 20 i snitt istället. Men genom att fortsätta vinterbeta så hoppas vi ju få upp även de torra åren. Vi kan ju inte förvänta oss annat än att det här... De här väderförhållandena kommer att fortsätta i och med klimatförändringarna. Att vädret håller i sig och fastnar i en viss typ. Som det har gjort i år då. Dels med en månad eller 2 månader med helt torrt väder. Och sen ihållande regn i ett par månader. Och då gäller det ju att våra marker klarar av detta. Både torka och regn. Och dels som det är nu så har vi ju lite olika typer av marker som klarar de olika. Men det bästa är ju om alla våra marker klarar båda typerna. Och enda möjligheten där som vi ser det är att öka mullhalten. Andelen rötter och mikrolivet i marken. För då klarar man att binda mycket vatten. Och rötterna går också ner långt så att den kan tillgodogöra sig vattnet som finns också. Det ser vi nu att på de bitarna där vi har lyckats att minska veketågen och få gräs emellan veketågen. Där får vi det mycket mer tåligt mot vatten. Gräset är väldigt duktigt på att ha rötter i marken och även använda vattnet. Markerna torkar helt enkelt snabbare när det är gräs än när det är veketåg. Så vi känner väl hopp om att om vi bara fortsätter. Så kommer vi att bli mer tåliga mot de här klimatförändringarna och de olika vädertyperna.
Ska de bara förstå här nu då att det är öppet? Det hade ju varit bättre om Kirk kom ner hit. Kirk! Jag kom du här. Kom då. Här kan du gå ner. Kom då. Kom då. Eller den andra hade försvunnit om man bara hade en. Ja. Men det kanske han gör om vi går. Om de fattar att det är öppet där borta. Han bara, är det öppet? Han verkar inte så där stridslyssna, va? Inte så. Det är ju några månader sedan de gick ihop. Ja. Men ibland verkar inte spela någon roll. Förra året så tyckte jag inte det märktes när vi släppte ihop Harry. Sen är det väl lite individberoende också. Ja. Men jag tror detta var jättebra att de fick bekanta sig helt enkelt. Ja, och även att... Det är inte så hetsigt. Och även att vi tog undan de två som ska slaktas. De gör upp lite fint. Sen när Harry märker att han kan gå till dem. Kanske vi ska backa. Nu så. Ja, precis. Lite tråkigt när vi tar liksom säkerhetsavstånd och så. Ja, det är lite som Ferdinand på julafton. Alla springer och är inte rädda och sen så händer ingenting. Ja, det är ju synd att säga att de är stridslyssna nu. Så här lugnt har det aldrig gått innan. Med stridslyssnan. Ja, men det är verkligen den lugnaste tjurflocken vi har haft. Mm. Då har vi något sak här inne kanske. Det är inte, alltså bråket nu är inte mer än vad de kan göra när som. Mer. Nej, det blir inget storbråk. Nej. Det är ju skönt. De gör upp lite. Ja,
Nu får de ha lite lördagsmys här. Så det händer så mycket mer spännande faktiskt.